Stam får med sig Bergqvist centralt, kan få in bollen på en touch, söker Teddy Bergqvist, där kommer bollen till Bergqvist som är mål. Teddy Bergqvist 1-0, Kristianstad FC den 34 minuten, assisterad utav Omar Damfa. Egger igen, Larsson följer på ytan på bortsida. Egger spelar på Embu tillbaks på Egger, Oberg ska skjuta. Oberg skjuter mitt och sida, det är mål! Oj, Emil Åberg med sitt åttonde för säsongen och förmodligen ett utav veckans snyggaste mål. Andersson som inte når den och det kvitterat Feskes minne i den 52 minuten. Attacker och inlägget mot Svensson undan Embu plockar ner. Ser ut som vissa läge Embu plockar ner. Vänder, hittar skottläge, Embu, mål! Oj, Noel Embu kanske är lite för bra för division 1 ändå. Snurfint vänder bort, två fotar och hittar första stolpen bakom André Andersson och Eskils minne kliver just nu på 17 poäng, lika mycket som Skåne-kollegorna Kristianstad och Lund. Sista som händer, även André Andersson upp för att attackera. Bollen är in, där kommer nicken undan ifrån Eskils minne. Kommer skott ifrån Magash undan en gång till och då kommer Åberg i duell med Andersson. André Andersson jagar Åberg som helt öppet mål, han är snabb Andersson, men Åberg har en känsla i vänsterfoten för rak in 3-1 och Eskils minne tar 3 poäng med sig från Kristianstad fotbollsarena.